på er! Nu är det dags att spela in. Vad är det vi ska spela in? En Teiner och Son special. Nej, det är inte. Vi ska dricka lite glögg så det blir lite varm i själen. Det är 12%. Så att ni ser här. Så Bernt kan bli lite vid. Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know. Om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Ja, vi ska ju prata om årets podd. Året som gått. Ja. Innan gästerna kommer. Det var det vi skulle göra, ingenting annat. Nej. Så att allt det här som vi har redan pratat om, det är helt ovidkommande. Så är ni välkomna till mitt kök. Det är det där vi är. Och Bernt, han trivs. Ja. Titta inte på blommorna, det är inte världens bästa blommor. Och jag är inte så här jättebra på blommor. Bernt har 3 glas för han dricker väldigt mycket. Du menar att jag är väldigt törstig? Jag är törstig. Men vad är det vi ska säga om året då? Vi kan väl säga som så här att det jag fortfarande är förvånad över, det är att vi har, jag tror är det här 4:e året som vi börjar på nu. 22, 23, 24, 25. 5:e året ska vi börja med. 4:e året är klart. Ja, och jag tycker att det här är så otroligt fascinerande. Det handlar om... Ska jag prata med er eller ska jag prata med dig? Du får prata med dem och med mig också. Ja. Så att de kan ju inte svara nu. De kommer komma med kommentarer. Ja, Bernt har mycket plats. Precis. Och så längst ner liksom, under där vi är, där kan man skriva kommentarer på vad man själv tyckte. Ja. Nej, men det jag skulle säga var att vi har hållit på då... Vi började 5:e året. Och jag för mig... Började vi i mars 2022? Jag har det i huvudet. Kan det stämma? Nej, april har jag för mig. April var det, Bernt. Om jag minns rätt. Ja. Och då gick vi. Ja. Och vi satt i en hyrstudio. Ja, den var billig. Då. Ja. Sen ändrade de prisbild och varit jättedyr. Och då fick vi flytta ut. Ja, vi valde. Sen var ju utrustningen trasig mycket på slutet också. Så att där, nej men det blev ju att, och så fick vi någon idé om att det räckte inte med att alla skulle få höra oss. De skulle se oss också. Ja, men det var ju du som fick hybris där. Ja. Det får du ju erkänna, Bernt. Men även om det var min idé så har du troget kört varje vecka med både bild och ljud. Först så gjorde du en särskild ljudupplaga och en särskild det fick jag ta bort för att det tar över hela livet. Ja. Det gick inte. Ja. Och sen så vart videoupplagan liksom the shit, liksom basen. Ja, det funkar. Och sen så har vi ju, åtminstone jag har fortfarande problemet att jag glömmer bort att vi även har en ljudupplaga. Så men det är lätt hänt. Vi är ju inte professionella, vi har inte betalt. Nej, men vi försöker i alla fall. Så att nu till exempel, om jag nu skulle hålla upp det här så ser ni som tittar vad det är jag håller i. Ja, det är ett glas. Ja, men nu sa ju du det. Men det kanske där de gott smaka. Ja. Skål på er. Och gott nytt år. Bernt blir lite gladare här när han får lite starkt i sig. Han ska äta entrecote ikväll. Och vet ni när jag frågade gubben vad han sugen på? Ja, det var så länge sedan jag åt kött. Ja. Vi går inte in på den grejen för Bernt kan få snedtändning då. Så vi lämnar den grejen. Eller hur? Tänker du prata om dyra schnitzel? Nej, jag tänker inte prata om dyra. Vi lämnar den. Vi har klarat av den och Bernt har sagt att det var inte okej. Men vi lämnar det kapitlet. Det är sånt här spännande. Vill du berätta vad som hände? Nej. Så då jag måste ju ta fram en liten fusklista här då. För jag gjorde lite omröstning. Men det som fortfarande tycker jag är intressant är att vi ökar mängden tittare och lyssnare hela tiden. Ja, på YouTube ökar vi för att de flesta har ju gått över till YouTube. Och sen lyssnar de ibland på poddar när de är ute och går. Eller gör någonting annat där det är lite jobbigt att titta på videopodd. För videopodd tar ju gigabyte. Ja. Och det gör ju inte en ljudpodd, den tar megabyte istället. Så det är fördelen där. Men i det stora hela så kan man väl säga att
YouTube är vår dominerande kanal idag. Ja. Men vi har fortfarande många lyssnare att det ligger stadigt. Alla avsnitt hamnar mellan 800 till 1000 lyssnare. Och så lägger du på våra YouTube-lyssnare så då blir det rätt så mycket att vissa avsnitt kan ha gått upp då till, om vi tänker på Stora skivmässan, eller är det Micke som är nästan 4000. Ja. Och så lägger du, då är det 5000 som har orkat titta och lyssna på oss. Det är rätt så mycket. Det är lite läskigt. Det är läskigt mycket. För att då vet man inte när man ser folk i tunnelbanan börja titta på. Lyssnar de på podden? Eller är jag snygg? Eller är jag ful? Men då tänker jag, de är säkert lyssnare av podden. Vet du vad som hände mig härom veckan? Eller det kan inte... Alltså fick du en dejt? Ja, nästan. Oj. Det kom fram en kille, en tittare. Jag kan inte avslöja om för mycket för jag har inte frågat om jag får säga det här. Inte, men så kommer en kille och så drar han med jackan lite så diskret. Så var han så kort som Erik Singer. Det kan jag inte säga, men i alla fall. Och träffar man mig på stan så är det så att för det första så ser jag ingenting. För jag är liksom bara fokuserad på vart jag ska. Sen har jag alltid lurar i öronen. Och de här lurarna som jag har, såna här Bowers & Wilkins, bra grejer. 10 000 kronors hörlurar. Ja, det sa jag inte. Du brukar ju ha det. Det där får någon annan kommentera. Okay. Men, så jag hör ju ingenting här. För det är skitbra. Man hör inga brus, man hör absolut ingenting utom det som man har i lurarna. Men den här personen, han ryckte jackan en gång till och så tänkte jag att han vill säkert någonting. Så tänkte jag att nu ska jag vara lite snäll och fin. Så där ploppar ur de här. Och de här lurarna sitter jävligt bra i öronen. Så man tar inte ut dem bara för att man tar ut dem. Och så säger killen, förlåt att jag stör. Nej, du stör inte alls. Jag tittar på eran podd. Oj. Ja. Och jag måste bara säga att den är fantastiskt underhållande och trevlig. Och så kommer det. I synnerhet den här dialogen som med varandra. Jaha. Och så sa han att Marco är lite elak mot dig då. Han kanske sa det. Ja, för det vill du oftast framföra till mig att jag är elak. Jag är inte elak mot dig, sa han. Så vi står i det här fallet och pratar om upplägget, om gästerna och alla de här grejerna. Och så frågar liksom, men frånsett det här, vad är det som får dig liksom att titta varje vecka? Man har aldrig någon aning om vad det blir för någonting. Nej, det vet vi inte själva heller alltid. Det blir ju inte alltid det ska bli heller. Det är som det här avsnittet, vi har inte kommit dit vi ska komma än. Fast det vet ju inte de som... Nej, men tyvärr så känns det så. Fast det vet ju inte heller. I alla fall, så att hela den här historien slutar med att jag fick skicka lite beröm till dig. Eftersom det är ändå du som är den här kreativa kraften. Vad bra att du inte glömde bort mig då. Ja. Jag kan inte bara säga att du är elak, jag måste säga att du är bra också. Nej, men som den grafiker som du är, som gör alla de här snygga vigneterna och inläggen och woof. Ja, det är min yrkessjukdom. Ja, jag vet. Det är lite grann som när vi gör de här bandjournalen. Som en del faktiskt inte har fattat. Jag frågade, det var en annan människa. I alla fall. Så den här personen, jag tackar så mycket. Och han hade mamma med sig. Mamma sa, Alltså det var en ung person? Jag var väl runt 40. Han hade mamma med sig. Han hade mamma med sig, okej. Ja. Jag trodde det var en lugn person. Nej, han var inte han var inte det. Utan, och så var det någon annan som frågade mig om... Men då hade vi pratat om podden och sådär. Så frågade du, förlåt, jag frågar sig. Vad är bandjournalen för någonting? Är det någonting som bara du har? Ja, det är alltså korta nyheter om Kiss. Men det är ju du som har den. Ja. Det är därför den heter bandjournal. Ja, men det är bara för ingen annan i vår grupp är intresserad av de här nyheterna egentligen. Nej, jag blir oftast paff så här, har Gene Simmons gjort det? Jag sitter och klipper. Jag har ingen aning av det många gånger. Nej. Men det är ett otroligt kalenderbiteri och det kräver ganska mycket gräv. Jag tror att du har sagt när det din bit med det kreativa och som du gör, att du liksom har hittat rutiner som gör att det liksom går lite fortare. Ja, jag har en mall för bandjournalen. Det har jag för alla de här våra serier, så har jag en mall så att det ligger färdiga vignetter och sånt där.
Och det gäller ju även för han då som håller på att snoka efter nyheter. Att även där. För jag vet att jag hörde på kanske, jag tror att 2 arbetsdagar från början. Sen var det 1, nu är jag nere på 4 timmar. Och då har man vet, dels så får jag tips. Det trodde du inte. Ja, jo, det har jag förstått att du får. Och det, Jag skickar ju tips till dig. ja, där ser du. Då får jag ju tips. Men det är inte bara du som tipsar, utan det andra. Men det är nyheter som jag ser det, tänker det här kan vara något för Bernt. Och sen hamnar inte de alltid med för att du tycker inte det var så spännande. Ja, eller så var det något annat. Ja, eller så hamnar det med. Det vet jag. Man vet inte förrän efteråt. Men det jag ville säga är att då är det många som inte förstår vad det är för någonting. Och så jag tänkte att Men hur kan man inte förstå det när det står i beskrivningen? Det enda nyhetsprogram du behöver när det gäller Kissnyheter. någon kan titta. Den exemplariska Bernt som alldeles står på barrikaden och viftar med flaggan. Va? Det är ju bara du som gör det. Sen gillar inte du när jag använder AI för att göra... Jag skrev så här, en hybristext om Bernt-journalen. Då kom det mannen som står på barrikaderna. Viftar med flaggan. Och så tänkte jag, fan det stämmer ju på Bernt. Han är Nynäshamnsmannen som står på barrikaden. Och titta på den på YouTube så står det faktiskt... Var är den inspelad? Då står det alltid Nynäshamn. Det gör det, va? Ja, och vill man det så hamnar den på Google Maps Nynäshamn. Så hamnar den där. Bernt-journalen spelas in där. Men det är ju också helt fantastiskt vilken fantastisk studio jag måste ha i alla fall. Som det här. Ja, men det var väl lika bra att gå bananas och göra det värre än vad det var. Ja, absolut. Så att, Jag sa ju det till dig när du sa. Då vill jag att det ska se ut som Rapport. ja. Oj då, sa du. Ja, det var ju det här med slipsen och så var det här med... Nej, det var inte det som var problemet. Det var direkt Bernt sa, oj, då måste det gå pengar här. Och så ringde han runt alla sina vänner. Vem har en green screen? Och så var det någon som hade en som inte behövde. Ja, och nu står den hemma hos mig. Ja, så löste det sig. Stor så in i Nej, jag tycker den är lite. Alltså, men det är konstigt att det ser litet ut. Ja. Men om man tittar på köket. Jag hade en ordförande som... Du ser dem inte i ditt kök. Nej, jag vet. Nej, det är ingen som... Alla tror att du har en plasmaskärp där. Ja. Nej, men jag hade besöket av våran ordförande i bostadsrättsföreningen. Som skulle titta på... Ja. Jag har ju haft problem med varmvatten. Vad trodde han att du gjorde? OnlyFans-videos? Alltså, det var inte riktigt klarlagt. Nej, för han tänkte fråga efter länken till. Ja. Men ska vi börja med årets sommarpratare då? Ja, det vill jag höra. Och du hade ju röstat på Magnus Reuterdahl. Är det för att du vill bli inbjuden till hans fina kyckling, coq au vin eller någon biff som han gör där eller något sånt här? Eller vinprovning, fast du dricker ju. Fast egentligen så är det som så att jag vill ju träffa... David Frenberg har en väldigt god vän som heter Dr. Bombay. Ja, men det är Magnus Reuterdahl du pratar om. Ja, men jag vill bara säga att jag vill träffa Dr. Bombay. Ja, men det vill inte jag. Nej, men jag vill. Han är ingen Kiss-vän. Hur vet du det? Jaha, okej. Ta reda på om man är Kiss. Men nu pratar vi om Magnus Reuterdahl. Han gjorde en. Ja. Och han var väl den som hade den kortaste sommarpratet jag minns. Men det var lite långt i alla fall med musik och grejer. Det var väldigt personligt. Ja, det var personligt. Det enda jag hade det var att han pratade lite fort så jag fick skruva ner lite hastigheten på honom. Men han pratar alltid fort. Ja, men han pratar fort ändå. Men han är ju en... Han är professionell på alla sätt. Ja, han har ju varit på många evenemang som vi har varit på. Och han är ju väldigt trevlig och väldigt roligt med honom. Han är så vi gratulerar för årets sommarprat. Det var väldigt bra och alla sommarprat vi har haft har varit bra. Har han vunnit? Nej, han har inte vunnit. Nej. Han kom sist. Men det betyder inte att han inte var en bra... Det här är bara vem man tyckte var bäst. Det betyder alla andra är tvåor. Och då kom Roger Nilsson på en 3. Han kom också 2. Ja. Säger vi då. Bra. Då glömde jag bort det. Och sen kom Johan Wallin också 2. Och den som vann det var David Frenberg. Ja, då kan vi få intervjua Dr. Jaha, jag trodde du ville intervjua honom igen. Ja, det vill jag också. Men han gjorde ett bra sommarprat och det måste vi väl säga att både Johan Wallin och Roger gjorde väldigt bra Roger, han gjorde djupdykning som vanligt, fast det här var väl... I sig själv? Nej, Roger Nilsson gjorde Crazy Nights. Ja. Och det var intressant. Och Johan Wallin berättade om... Han frågade ju mig där i början om han kunde prata om sin psykiska ohälsa.
Och då hade jag bara det kravet att det ska inte ta överhanden. Får du in det på ett snyggt sätt så får du göra det. Och jag har ingenting emot att han kan förklara det en väldigt fin och personlig resa tycker jag. Och jag tror många lyssnare och tittare fick svar på varför det gick snett en period för honom där. Och många tyckte att han var jättejobbig på alla grupper och sånt här. Och han är ju idag en annan människa. Man kan ju alltid förändras. Och han har ju förändrats och blivit en glad människa och sånt här. Och vissa tycker ibland att han är lite trött på livestream. Men det är för att han har en medicin som han tar för att han ska kunna sova ibland. Och när han har varit pigg hela avsnitt då har han inte tagit den där medicinen. Och nu hade han ju bytt senast. Och då var han väl på uppesittarkvällar var han på G hela tiden. Så att han har tagit sig och han kan uppfattas när man träffar Johan Wallin att han är lite blyg. Och, ja, när man träffar honom, inte mot oss längre, det är han inte blyg. Men jag tycker att det har försvunnit rätt så mycket nu. Ja. Men jag kommer ihåg när vi från allra första början stiftade bekantskap med Johan Wallin. Och det var Animalize-podden. Ja, och då fick han och Magnus Fredriksson. Ja, två galningar som tyckte om Animalize. Ja, och jag tyckte att det var jätteviktigt att Wallin eller Johan fick komma ut ordentligt. Ja, så du menar att han skulle komma ut ur garderoben också? Jag vet inte vad han kallar sin för. Men jag kände på något vis att eftersom han har tidigare... Men ni har väl varit i samma garderob egentligen? Det har ju ingenting med någonting sånt att göra. Det har med ångest att göra. Det är ett svart hål. Och de som följde Bernts julkalender vet vad det var för garderob. Det är en ångestgarderob och ingenting annat. Ingenting med snusk eller någonting. Ångest. Ja, det är väl snuskigt med ångest. Ja, det kan vara snuskigt med ångest med det. Och vad hade vi sen då? Och då var Dan Frenberg som vann det. Och det var väl... Det man kan säga med hans podd att den behövde inte jag klippa. Nej. Ja, det enda jag lade till det var ett intro och ett outro. Sen var det han själv som klippte för att han sitter ju i studio och skapar musik. Ja. Det är Mr. Vad heter han? Paul i Reggae Kiss? Japp. Heter han Paul eller heter han Pauli eller något sånt där? Jag vet inte om han heter Reggae-Paul. Reggae-Paul? Ni kanske får prata med David Frenberg när vi intervjuar honom. Och... Ja, det är synd att jag aldrig har sett dem live. Men jag har aldrig, men det där är inte så här äggad om man gillar Reggae-Kiss eller inte. Det är väl ungefär som Mini-Kiss. Ja. Är det gränsen till att man inte gillar det eller inte? Jag tycker så här när det gäller Mini-Kiss att det är jätteviktigt att se dem som seriösa musiker. För att det... Ser de så? Nej, se dem som seriösa musiker. Inte som det här. Inte att de är små. Vad är det här? Att de är små. Vad är det här? Jag kan säga så här. Om jag skulle göra så här i politiken, det betyder att jag vill ha replik. Jaha, okej. De får repliker. Men de var ju jättetrevliga. Och bra. Ja. Och de var ju precis som alla andra. Ja. Det var inga konstigt fast de var kortväxta. Och det mest märkliga, det var ju fortfarande att Ace inte var med. Ja, det får ni titta på Minikiss-podden. För jag är lite besviken faktiskt att den har så lite tittare där. Den är jätterolig. Ja, för det var en bra intervju du gjorde och de tyckte själva att det var roligt också. Och sånt här. Och den ena Casanovan där, hur han har kysst kvinnor, alltså Gene Simmons, där, det var han ju väldigt duktig på att berätta att han hade kysst kvinnor hit och dit och sånt här. Inte blyga. Nej, men vi lämnar årets sommarprata. Ja. Och så går vi till första kategorin som är Roger Nilsson. Och det är hans What's on your mind. Har han en egen kategori? Ja, det är den här årets What's on your mind. Och nu är det så här att han hade en Casablanca. Och sen hade han bara årskrönika. Årskrönika. Och vi gillade bäst 72-73. Det var de flesta som tyckte om den. Första mystiska året. Den här Casablanca-historien. Gjorde vi alla dem, för det var ju flera, det handlade om flera bokar. Ja, men det var bara en som kom ut 2025. Sen bytte han tröttnade på det där. Och han hade så stora visioner. Rocksteady skulle komma, och sen skulle det komma. Sen fick han lite mothugg. Var det inte så att Chris Lent som var... Nej, det var inte där. Det var de här Glickmannen Marks-pojkarna. Det var där det. Ja, det var de som var med i en annan podd när det var i december 2024. Vi hade Glickmarks Marks specialare. Okay. Då hörde han det. Vad är det här?
Och då fick jag förklara att det är en hyllning. Okej, då förstår jag. Men vi kan bara säga att årskrönika med Roger, det var 72-73 som alla tyckte var bäst. Själv tyckte jag 75-man sista var bäst. Och det beror på att där hittade vi en bra struktur. Där med klippning, berättande och handla upp alltihopa. Vi hade manus på alla 75, men det klickade som bäst där på december. Och den var väldigt lätt att klippa också, tycker jag. Det är väldigt svårt också att göra en... Det är lite som en dagbok. Ja, det är en dag. Mer vad dag för dag kan vi kalla det. Dag för dag vad som händer. Och det är ju svårt att få det här att bli vad ska man säga, visuellt i en videopodd som vi i alla fall har. Men det fick vi tack vare att vi har med turnéaffischer, annonser, videosar, bilder från konserter. Ja. Och alla bilder, de ligger enligt alla på rätt datum. Det är vad folk har sagt att det är för datum. Är det fel, då är det fel på de här som har sagt att det ligger. Jag har plockat mycket från vad heter han? God of Thunder. Gruppen som finns. Som har, Så han har ju specifika datum med konserter med bilder. Och där kan man plocka bilder. Och så hade Roger plockat nu sist bilder. Lite lågupplösta märkte jag sen efteråt. Att det kunde ha varit lite bättre bilder. Det får man kanske ta. Så att, men samtidigt är det ju roligt. Och sen lägger vi till den här bonusen många tycker om. Att vi lägger dit förbanden. Så man får lite känsla vad det var för typ stora band som spelade före Kiss. Och det var stora band. Och sen var det band som vi inte har någon aning om. Vad hette det här bandet som alla tyckte nu var häftigt? Vilket av dem? Det var många. Vad hette det? Hydra var det. Hydra. Ett sådär bluesrockigt. Ja. Det var bluesrockigt, skägggubbar. Ja, men det var ju det som var inne i början på 70-talet. Progressiv musik, alltså Yes. Ja. Yes är ett av de få banden. Men den var fin. Det var fin. Men ska vi gå till nästa? För att klockan tickar här nu så vi har bråttom här. Ja. Så har vi gäster, Ben. Nej, men vad fan? Det är inte som att gästerna kan vara med. För de är totalt ointresserade av Kiss överhuvudtaget. Men vad är det för det? Ja, de har andra saker i huvudet. Men då går vi till årets ej kategoriserade. Det är sånt som är löpande i vår podd. Allt. Och där måste jag säga, där vart jag chockad. Vad hände? Därför att här saknar alla Ronny Lundell. Ja, men de vill ha tillbaka honom, så vi måste ha med Ronny Lundell oftare. Så nu kommer han bli väldigt varm om hjärtat när man får höra det. Att de saknar Ronny Lundell. Men att han inte var med så mycket från efter sommaren och sånt här. Det beror på att han fick ju problem med... Var det njurstensinflammation han fick? Eller? Och en liten tumör också. Ja, sen hade han ju tumörer han kämpade med också. Sånt här. Men nu är han tillbaka och vi har träffat honom på konserter. Han var på eld, han var så glad. Och riktigt roligt att se honom igen. Så att han har kommit tillbaka till rodret på Destroyer också. Han lämnade det ett tag för att det var lite för mycket. Men han var där och harvade lite i bakgrunden. Så att nu är han tillbaka i rodret igen. En envis jävel, så att det är klart. Ja, han är envis, men det ska man vara. Så att, och han hade ju en flytt där i samma veva när vi spelade in My Head och sånt här. Så det var mycket som hände i hans liv. Men han mår bra nu i alla fall. Och, så att vi ska ta kontakt och ta tillbaks In My Head och Ronny Lundell. För han är rolig, för han har väldigt mycket konstiga grejer han kommer med. Han var det inte han som hade hittat en version på Black Diamond som i princip var oändlig? Ja, han hittar mycket konstiga grejer. Ja. Och hans bästa klassiker är det här We have a surprise for you tonight. År efter år. År efter år. men jag satt och diskuterade där med Johnny. Kan det vara det att han kanske sa så att det var en surprise? För han visste inte om Ace var tillräckligt nykter för att sjunga. Det är därför han säger vi har en surprise for you tonight. Ace kan sjunga. Kanske. Ja, men vi ska inte vara elaka mot Ace för att och det är med kärlek vi säger det. Men annars var det väldigt utspritt på den här och min egen favorit var Exposed hemma hos Johan Kihlberg där vi gjorde en hyllning till Exposed. Och alla som undrar varför Bernt var som han var, det var för att han fick order att ha hybris, var exalterad, bara han sin skruv så är han exalterad. Och det mest episka på det hela,
där det varit vatten på kvarn hos vissa. Jag säger inte vilka. Men det var det här, när du känner igen den här busen i porrfilmer, den här lilla korta knubbiga killen. Ja. Han visste du vem du var. Ja, men inte vem hon var. Vem hon var? Som Johan Kihlberg frågade. Ja, men ser du inte vem det är? Nej, jag vet inte vem det är. Och så började du prata om att hon var med i någon exklusiva filmer som var i någon blå låda. Jag vet inte vad du samlade. Och det var, titta på den. Och jag måste säga att den var rolig för att där hade jag sagt till... Vi hade idén att vi skulle spela in ett hemmareportage. Och då sa jag till... Vi kan inte göra tråkigt hemma hos. Nej, och då klickade den här. Jag vet inte om den klickade helt och hållet på båten när vi får ut. Jo. Var det då vi hade idén att vi kör Exposed? För det är seriösa intervjuer och det är den här hybrisen. Och Johan Kihlberg förstod inte faktiskt riktigt varför Bernt hyllade till och med hans fina skiva. Vakta. Det här är exemplar. Det är en bilderhylla jag har bränt upp på det. Ja, men det är otroligt. Titta hur de blir. Filmkategori. Och Bernt skulle spela så. Och sen ser ni han som vanligt när han gjorde intervjun där. Då är det vanliga. Extremt seriöst. Ja. Och jag var bakom kameran där och pillade. Och du visste hela tiden att skulle du gå för långt så kunde du... Ja. Man har ju på teatrar som en slags... vad ska man kalla det för? Som en båtskrop som man kan skicka in och så bara drar man ut folk från scenen. Marco hade en sån. Ja, men det jag tyckte det var jätteroligt. Ja. Du var precis som du skulle vara. Exemplariskt tokig. Och så, det roliga är att Johan blir ju lite så här, kan du tagga ner? Nej. Men han förstod, sen berättade vi att då förstod han hela konceptet. Okej. Menar du att vi glömde berätta det för Johan? Ja, vi sa aldrig till Johan riktigt. Och sen att dörrklockan, han har ingen sån dörrklocka. Det är väldigt bra klippt. Med ljudeffekter och grejer och allt möjligt. Men jag har ju en sån här dunk. Ja, det finns inte heller. Det är mycket prickat och sånt där. Men det var ett roligt avsnitt. Sen fick hyllning till Kiss, Trollhättan. Den var också rolig att klippa. Roliga intervjuer. Vet du vad, när du säger Trollhättan? Det här är få som vet om. Vi har varit med i en annan podd i Trollhättan. Ja, 1, 2, 3, 4 eller vad hette den så? Ja. Musikpodden 1, 2, 3, 4. Det var roligt faktiskt. Och det finns 2 avsnitt utav den. Och man kan se. Och det är många Kiss-personligheter. Så Alex Bergdahl är med, Alexander Johansson är med. Johan Kihlberg. Ja, Johan Kihlberg var med också. Där. Och sen har du Jimmy Rudolfsson och Sofie. Japp. De är med. Eller Sofia. Jag kommer inte. Sofie. Och Vi är med i det andra. Och Gene Simmons är med. Eller var det Gene Simmons? Eller var det... Ja, jag kommer inte. Det var vad hette han? Axel var det. Inte Gene Simmons. Axel var med. Men vi är alltså med i det. Sen var det några lokala begåvningar jag inte hade någon aning vilka det var. Och det som är så sorgligt kan jag tycka fortfarande med 1, 2, 3, 4. Det är att de har inte speciellt mycket tittare. De är otroligt ambitiösa. Ja, de är jag tycker det är synd för att ibland har de väldigt bra prat. Ja. Och jag såg nu i samband med att vi var i Trollhättan så vi fick ju otroligt fina regnskurar också. Sådana här som typ himla bara öppnar sig. Så vi var inne i en skivbutik. Där har nu 1, 2, 3, 4 spelat in sin julspecial. Så har de gjort det i butik? Ja, jag tyckte den var trevlig. Han hade bra kvalitet och han var ju lite Kiss-fan han också. För att han visste vilka vi var. Visst är det märkligt? Han visste vilka vi var för jag presenterade. Ja, jo. Jaha, okej. Så det var bara, behöver inte säga så mycket mer. Men det vart den här, om vi går vidare i kategorierna. In my head var den folk tyckte. Så andra ord, de saknar Ronny. Ronny, du måste komma tillbaka. Vi vill ha dig. Vi förlåter dig. Men han har inte gjort något. Nej. Det var ingenting att förlåta. Va? Han är frisk nu, så nu får han komma tillbaka. Ja. Han är frisk. Då går vi på nästa då. Vi är lite bråttom här. För att vi har en kategori som jag tycker är väldigt rolig att spela in. Det är mycket jobb och man är väldigt trött efter. Det är den här Lonely is the Hunter, våra samlare. Och det vart bara 4 poddar i år. Ja, en skivbörsen, Nickes skivor. Och där måste vi säga att vi spelade in en skivbörs till efteråt. Ja. Men vad hände med den, Marco? jag var inte nöjd med den. Nej.
Den saknade själ. Och därför kom den inte ut. Och vi har varit på andra skivbörsar och frågat. Först är de på, sen är de inte på. Så att antingen får vi bara åka dit ut och spela in. Och sen tränga på. För att för där trängde vi in. Vi hade inte förberett. Men Mickes var väldigt trevlig och tog emot oss. Och jag har hört sen när vi var där på Bio Rio och tittade på Alex föredrag. Så var jag inne på Mickes innan och köpte lite Tintin. Fick rabatt tack för att podden var så bra. På de tidningarna. Men det var en av de som var med, en av arbetarna hos Mickes där. Så han sa att den var otroligt bra. De hade inte förväntat sig att det skulle vara så hög kvalitet. De var chockade när de hade sett. Och Mickes hade jag vetat att det hade varit seriösa. Nej Micke, du ska vara dig själv. Precis. Det var det jag tyckte var så fint, att han var sig själv också. Och sen att vi hade sån tur att Mappe från Candlemans var där. Ja, och ni hade klickade ju direkt med varandra, den där Kalles hämndare. Så man fick ju avbryta er, fan. Och sånt där. Och det som vann den här, det är Stora skivmästaren i Solna. Det är intressant. Ja, det är den senaste vi gjorde här nu, 2025. Och så. Nu kommer det gäster här, så nu får vi ta en paus. Och då får vi spela lite musik. Då är det 1 januari här nu, för att vi vart ju avbrutna mitt under inspelningen igår kväll då, så var den 31. Så kom gästerna lite tidigare än vad de skulle, och så tänkte vi att Det kan vi ju göra. de är ju inte kissfrälsta, så de vill inte se oss live ens en gång eller något. De var inte imponerade, de bara tyckte vi tramsade. Så vi tog den podden idag, och nu har vi ätit frukost här. Bernt har sovit i lyxvåningen där nere. Och är du ser lite trött ut. Jag är lite trött. Du söp väldigt mycket igår. Ja, men Du hade gin, du hade öl, du hade glögg, ja. champagne, Ja. vatten. Ja. Det är mycket grejer. Men är det inte så det heter? Varannan vin, varannan vatten? Ja, det såg jag inte att du gjorde. Nej, det fanns ingen vin. Så då får man ju liksom kompensera med någonting annat. Så vi hade trevligt här med andra gäster. Och sen spelade vi ju ett spel sen tillsammans. Du är ju värsta kapitalisten alltså. Ja, ni sa det allihopa. Det är typiskt att han som äger en butik ska gå och vinna monopol. Och det var kanske för att jag var modigast och satsade allt och var nära konkurs. Ja. Och sen hovade jag in stora pengar och dödade dem en efter en. Och det var jätteroligt, för de var tvungna. Vi spelade digitalt nämligen. Och de var tvungna att trycka på bankrupt-knappen. Den var en rolig knapp. Ja, jag kan ju bara säga så här. Ja. Och Bernt var väldigt dålig på att betala i spelet. Det tog väldigt lång tid för dig att betala. Kan det bero på att jag inte har hållit i en fjärr till en sån här Sony? Du menar kontrollen? Ja, en sån här Sony-mackat här. Alla i sällskapet reagerade på att du var väldigt seg på att betala. Jag har aldrig hållit en sån där. Jaha, okej. Ja, du var ju ute och fladdra lite på olika saker. Ja, men det är mycket man kan göra. Grejen när man spelar sån här digitalt monopol är att de har ju pillat in massa extra funktioner som man kanske inte hade i... Ja, som man inte behöver titta på. Nej, men, jo, det behöver man. Men det var roligt. Vi satt där och drack och vi åt. Fy fan vad mycket mat det var. Jag kom fram till att man kanske inte behöver ha tapas efter maten. Nej. Olika chips, salta pinnar. Godis, det var gubbarna på hela tiden. Jävla godisgrisar det var. Så jag rörde inte godisskålen, för att det vi i vår familj här hade ätit, det hade vi redan plockat ur, så att det var bara sånt vi inte ville ha. Och det var bara choklad i hela högen. Och det funkade för alla gubbar. De var tokiga i choklad. Fan vad ni åt godis alltså. Ja. Fick du ingen sockerkick? Nej. Men det är ju så, om man ställer fram 2 kilo blandat sånt här bjudergodis. Då är handen där hela tiden. Ja, men jag satt ju en bit ifrån. Det är ganska bra att man sitter en bit ifrån. Ja, det såg jag inte. För du tog ju till det hela skålen så här fort.
Är det svullen i händerna idag? Ja, Efter all choklad och sprit och allt det. Ja, titta. Det här är svullet och bra. Så men det var roligt och ingen vart vild. Allting var lagom tyckte jag faktiskt. Och nu när vi vaknade i morse så är det snöstorm i Stockholm. Ja. Fullt med snö och Bernt är orolig om pendeltåget åker hem. Men jag kan säga jag är mer orolig för er som bor i Gävle. För i Gävle, ni får ju all snö. Så de skulle få 50 centimeter. Då. Ja, minst. Men ska vi återgå till det vi skulle prata om här nu då? Kiss. Ja, det är en Kiss-podd. vi är ju på sluttampen här, men vi var mitt inne i Lonely is the Hunter-kategorin. Ja. Och det är samlargrej. Och där kom vi fram till att Stora skivmässan var populär. Och jag vet inte om jag har inte tittat här, men vi kan ju säga att Portugal-grejen där är det en tapper människa som har röstat på den. Jag gjorde det här resereportaget. Ja, just det. Det var inne i någon sån här fransk postorderfirma som fanns i Portugal. Nej, det är en jätteseriös butik. Det är ungefär som Elgiganten, bara att de har mycket, mycket mer roligare saker. Och skivor. Ja, skivor, böcker och allt möjligt. Nu stänger vi av ljudet här för nu kommer det meddelande. De vill Marcosson. Nej, och så att det är en butik som har mycket samlargrejer, böcker, udda skivor, ta vinyler, vinylspelare och allt möjligt från konst. Man får titta på det också. Men det jag var lite förvånad på, om vi säger så, det är att Stora skivmässan var populärast. Tror du att det kan vara för att vi gick och tittade i andra besökares skivpåsar? Vi liksom stoppade ner där och bara... Ja, du vill ju gärna titta för du tror att du ska hitta någon sexmagasin där eller något. Det gjorde jag. Ja, men det var ju någon som sålde. Ja, det var ingen som vågade köpa Det sånt. var den där Fjong. Ja, men Så hänvisade jag att vi ska titta på Jean Fjong istället. Ja. Och så kom han som ägde kom ju med FIB Aktuellt-skivan som jag inte ens visste. Nej, vi var lite fascinerade. Jag trodde de bara gjorde kassetter. Ja, det är samma här. Att de gjorde, men det var så här tunn jävla plast i det där, sa han. Men det är lite grann som de här Cater-skivorna, tror jag. Att det är också tunn plast. Ja, det var mycket låtar. Ja, det tätast på låter säkert för jävligt. Men det som jag tyckte var roligt, för att det enda vi besökte, det var ju Martin Öberg. Ja, I Trollhättan. Ja, det menar du. Eller, ja, faktiskt. I den serien så var det det. Och För att Johan Kihlberg var väl nästan på samlarkategorin. Vi kom ju på den här egna Exposed istället. Så han hamnade i den istället, i den serien. Men Martin Öberg... Många var imponerade, men den vann inte. Den kom först på 3:e plats. Och Det tycker jag är lite förvånande. Men det var en otrolig upplevelse. Och vi får tacka Martin att han bjöd in oss där. Och tack för den goda lasagnen efteråt. Då. Den var suverän. Så att, och där spelade också Bernt en roll. Han fick hänvisningar utav demonregissören, att han skulle vara lite överexalterad. För det var några som skrev, vad är det med Bernt? Ja, men det här som är så fantastiskt, det är att då har jag ju spelat rollen så bra. Så att folk blir förbannade för att jag är så bra. Ja, nu fick du till att jag är så bra, så är de för arga. Ja, nu går vi på nästa kategori då. Det är All Hells Breaking Loose. Det är våra standardrunda bordssamtal som vi inte har haft live. För sen har vi ju haft ett antal runda bordssamtal live också. Ja. Men det här är då när vi spelar in så att vi kan klippa i dem lite om vi säger galna saker. Ja, kunna få ner längden lite också. Och lägga in lite roliga videos och sånt där. Och där vann Ace Frehley. Är du förvånad? Ja, men det här var ju innan han coolade och alltihopa. Och det som är roliga med det samtalet tycker jag, det är det att det är högt och det är lågt. Och vi hyllar honom samtidigt som vi dissar honom på vissa grejer. Och då dissar vi honom på de här tråkiga sakerna. De här, med droger och, droger och skit och sånt här. Men vi hyllade honom på andra saker. Så det är en väldigt roligt samtal. Och sen hade vi ju minnesstund när den första stora rockstjärnan dog i år, Ozzy. Det är lite förvånande att vi gjorde, men det gjorde vi till och med. Ja, för att vi tyckte att vi hade behov av att göra det samtalet, för det var en så stor legend då. Och det som vi kan ta därifrån, det var ju att vi hade alla en inte likadan
relation till oss? Vi hade olika relationer. Du var ju mest nervös. Nej, men jag tänkte ju som så här att jag har ingen relation till oss överhuvudtaget. Och det är, jag skulle vilja säga att det är lite speciellt eftersom i början på 80-talet då Anders Tegnell och jag hängde väldigt mycket med varandra. Vi hade ihop med några andra en närradiostation som heter Heavy Metal Heaven. Ja, det har du sagt 150 gånger tror jag under de här åren. Ja. Men grejen var att många av de artisterna som vi hade med, det var ju Anders egna favoriter. Och nu är det här kanske lite konstigt att säga. Men nu kommer det. Ja, men då kände jag så här, okej, Gillan, Ozzy, Deep Purple och så vidare. Det var liksom Anders favoriter. Men det betyder inte att inte du kan lyssna. Nej, det vet jag. Därför har jag faktiskt en. Och det är Rainbow. För då tänkte jag det att den tar jag. Okay. Men det här är jättefånigt egentligen. För att Ozzy var ju stor för väldigt många. Ja. Och sen... Skål, kamrater. Ja, han tar en eftergrogg. Det här är renat. Ja, han behöver det idag. Jo, och sen konstaterar jag att Ozzy har ju gått där bredvid mig hela tiden. Ja, men det får man lyssna på podden för att höra. Eller se, det kan man göra. Så men det vi ska ha i beräkningen här tycker jag, och det är väldigt intressant, och nya Kiss. Det är Kiss som existerar idag i olika former och vem som äger, om det är Pophouse som äger Kiss. Det är det att vi gjorde ett rundabordssamtal om Kiss Cruise Landlocked in Vegas 2025. Den fick inte en enda röst. Och det jag kan ha konstaterat efter Las Vegas, att pratet efter Las Vegas är inte så stort. Det dog väldigt fort jämfört med andra grejer, så dog det fruktansvärt fort. Då har det varit mer om den här Kennedy Center, mer tjafs och prat om det. Hur tycker de om Trump eller inte, och vem som gjorde det. Och det där tycker jag är så tramsigt, för att man är tvungen att vara där. Sen får man tycka vad man vill om Trump, att han är knäpp eller orange eller vad fan han är. Det skiter samma, för det är en utmärkelse. Ja. Nej, men, om du backar tillbaka till Las Vegas. Jag skulle säga att eftermälet handlar inte så mycket om artisterna Kiss, utan det handlade om de intervjusessioner som man hade. Ja, det pratade man mer om. Vad sa man egentligen på dem och sånt där? Och bland annat då hans som ansvarar för boxarna. Som heter... Han kan inte heta Jeff Fura, men det står Jeff Fura. Jo, han heter Jeff Fura. Ja, alltså gran helt enkelt. Men när han då berättade dels där och sen i Three Sides of the Coin om liksom jakten på materialet. Och jag tycker att jakten är minst lika viktig som att ha lådan. Jo, där säger han ju det här att Alive-boxen var ju en tillfällighet. Att man hittade i sista minuten, vad nu sista minuten är. Det är inte som med flyget att du håller på att missa. Här är väl månader i alla fall att det är en sån sista minuten. Och det är kanske därför kom så konstigt att om man tänker, jag tänkte efteråt att hade man kunnat lägga på en 1000-lapp på Dress to Kill-boxen, så hade man kunnat haft Alive där från början. Ja. Allt det som fanns där egentligen. Man hade inte behövt släppa. Alive-boxen känns mer som ett hopptjafs. Nej, men det var ju det som... Ja, men den känns inte... Den är inte lika genomarbetad som Dress to Kill-boxen. Det är godis, men inte på samma sätt tycker jag. Jag kan tycka att de här live-grejerna som man då har hittat, de här 4 plus extra material. Istället för att dela dem på de här boxarna, de borde få bo i en av boxarna. Ja, jag tycker det räcker. Öka priset om man hade behövt med 500 000 lapp, och så hade det varit bra. Och sen har vi nu Alive-boxen som vi precis nu när vi pratar om det här har fått rätt på att det är defekter. Ja, det är defekter. Men det får du ta upp på Bernt-journalen, för du älskar sånt här. För att jag bryr mig inte om den defekten, men jag har klagat i alla fall och vill ha en skiva, tänkte jag. För att vissa skrev att de har fått boxar och grejer. Så tänkte man kanske få en box till dem, men det tror jag inte. Men man får gärna spendera och skicka en riktig Blu-ray-skiva. Men jag kommer aldrig lyssna på den igen, för den var så jävla kass.
jämfört med Rest to Kill-grejen. Då. Och då kan jag ge bort den defekta, om det är någon som vill ha den defekta Blu-ray-skiva. Jag tycker det här är ganska fint. Först så säger du då, här får du ta på Berntjournalen. Och så berättar du allting redan. Ja. Det är det jag tycker är så fint. Det råkade komma. Ja. Nu hoppar vi till. Det var All Haze Breaking Loose. Och de är rätt så uppskattade ändå. Och det verkar våra Daniel, Johan och Roger tycker också att det är roligt att det är fritt och man kan slänga ut vad man vill. Och Roger kommer ibland med väldigt konstiga grejer tycker jag. Men det är typiskt Roger. Det som jag tycker är spännande med det här är ju att jag vet ju, jag i synnerhet har gnällt på tråkigheten i andras poddar. Ja, du är mycket för det där att sparka på andra. Du som alltid har den här snälla imagen. Jag är snäll. Ja, men Nu hör ni själva vad han säger. Men grejen är att om andra gör någonting tråkigt, vi har ju en podd tillsammans. Och då kan ju vi göra de här grejerna fast bättre. Därför att jag säger inte att vi är bättre människor. Jo, det var det du sa precis. Nej, det har jag inte sagt. Ni får spola tillbaka 10 sekunder. Han sa inte. Men grejen är att jag tycker om när man gör någonting annorlunda. Du är grafiker i yrket och är väldigt öppen för att hitta på nya saker. Det är ett nytt sätt att presentera hur man ser de här gubbarna. Typ till exempel att gubben som syns ska vara stor och de andra som är tysta. Ja, för det är inte intressant att se om han behöver himla med ögonen. Om Nej. Och det här, jag tror att vi är den enda podden som har det på det här viset. Ja, därför att det kräver vissa program. Det finns många andra poddar som har det som inte pratar om Kiss som har. Ja, men det är en annan sak. Ja. Och det gör ju att jag kan tycka att vi gör det här arbetet bättre. Ja, okej. Men till saken hör att jag tycker fortfarande att det är jättetråkigt att sitta och titta på gubbar som har varsin ruta. Jag menar... Men de har pissat in sitt... Vi har ju det på våra livestreams. Då måste vi ha en års. Ja, men det är ju av tekniskt... Fast vi skulle kunna ha det här att den skiftar automatiskt också. Men där har vi den traditionella. Ja. Jag satt och tittade på förvisso inte en Kiss-podd, men de hade en Kiss-skiva med. En podd som heter The Contrarians. Och det är ett gäng då med gubbs som sitter och... Det är alltid bara gubbar som pratar Kiss. Nästan alltid. Det finns undantag. Vad konstigt. Men det här gänget i alla fall, de skulle ha årets topp 5-lista. De höll på i 2 timmar, vilket inte förvånar mig ett dugg. För att när Cooks träffade ska de prata mycket. Se bara på vad jag gör just nu. Men det jag vill ha sagt, det var att det tog ju det var ju de här 5 rutorna. Ja. Och så var det någon som höll upp en skiva och jag bara... Ja, men så är det på våra livesändningar också. Du ska inte sparka på andra, Bernt. Men vi gör så. Alla gör bra poddar, säger jag. Och så går vi på nästa kategori. Ja. Årets livestream. Och där börjar med först att vi gjorde väldigt många livestreams i år. Ja. Och, Vem var det som fick feeling för det egentligen? ja, de är enkla att klippa och väldigt bra att göra på det sättet. Det går väldigt fort. Ja. Man spelar in, du sitter bara den här timmen när du spelar in, sen är det klart. Sen behöver jag bara konvertera en ljudfil och sen behöver jag inte tänka på någonting. Så de är väldigt lätta att göra och vi har fått nu, är det de 3 senaste poddarna har funkat med livechatt eller de 4 senaste? Ja, där vi har fått igång livechatten, att jag kan lägga in det där och jag får det precis som jag vill. Men det är ett jäkla stackande i de här livechatten. Ja, det är det. Och vi snittar ju på någonstans mellan 100 och 130 pers. Ja, 100 till 150 som är live. Och vill man prata om sånt så kan man prata med Roger. Han har all statistik för sånt där. För att han efter när vi har avslutat så kommer han direkt. Så många var det, så många tittade. Och de var här nu igen. Det brukar ju säga att jag är topplisten. Nej, men han är nog värre än dig på statistik där. Men den som vann. Ja, vem vann? Vilken vann utav årets livesändning? Den är rätt så enkel. Nej. Ace Frehleys minnesstund. Den var populärast. Det var rätt så enkelt. Och sen kom faktiskt den som inte du tyckte om överhuvudtaget. Kiss Quiz, Heden står i spel. Ja, det är en obehaglig sak som... Kan man inte bara klippa bort? Nej, den är bra. För vi ska skämmas lite ibland. Men det var svåra frågor. Vi vet att jag har inte rört det där spelet efter det. För det är så himla svåra frågor. Det var ju på det här viset att lite senare så var det en liten tillställning i Trollhättan.
där jag blev inbjuden att vara quizmaster. Ja. Och jag fick ju se frågorna kanske ett par minuter innan quizen startade igång. Och jag kände igen en del av frågorna. Naughty. Men så tänkte jag behöver inte svara på den. Jag behöver bara läsa upp dem. Och sen så var det bra. Det roliga var att Colin var ju bland de som svarade på frågorna. Han måste väl ha kunnat om det. Han är med på film, såg jag, när han sitter där med... Ja. Jag tror att han var han tillsammans med Patrik Ek eller med Johan Flygare? Inte det lite force man gör om Carl Linnaeus? Jag kommer inte ihåg hur det där var riktigt. Det finns på video. Ja. Men de vann inte. Eller vann? Jo, de vann. Det var någon av dem som vann, har jag för mig. Det där är en sån här gate man får öppna och så får man titta vad det är för... Ja. Är det någon quizgate eller vad är det? Jag tror kanske inte att det riktigt är vår sak att göra. Nej, vi ska inte gräva. Men du öppnade locket. Ja, nu rockar. Men det vi kan ju säga att alla de här hyllningarna har fått röster. Ja. Du var den enda som Ja. Röstade på Da Capo om Kisstorms i Vegas. När vi hade en livesändning, Niklas hade hört av sig. Det är väl den enda livesändningen jag ångrar att vi gjorde, för vi hade inte behövt göra den livesändningen igen. Vi skulle ha pratat. Men samtidigt så kom det ju fram väldigt bra vad vi tyckte. Mm. Dels så tyckte jag att den var viktig. Den kanske var obehaglig för en del. Ja. Men jag tyckte att den var viktig att ta upp. Och sen samtidigt så sattes det ju igång diskussioner. Ja, det var det mycket. Och sen gjorde man ju om konceptet efter det. Därför att det kom några månader senare var man tvungen att göra om det. Eller det var ett halvår senare man gjorde om det. För att man konstaterade att det kanske var så att de här pojkarna i Sverige hade rätt. Eller? Ja, för det var inte Kisstorms, det var Landlocked och möjligt konstigt. Men det vi ska säga är också att det är en som inte har fått en enda röst överhuvudtaget. Det är den här, vi hyllar oss själva när vi hade 200 poddar. Och det kan jag förstå. Det var ett roligt samtal vi hade och det var många som tittade. Men... Och det var uppskattat också. Ja, och vi hade klipp med folk som hade skickat hyllningar till oss. Och det var ju samma med Dress to Kill när vi firade den. När vi hade en tidlös klassiker. Och då var det ju... Då skickade förfrågan till många och många spelade ju riktigt roliga. För vi har Jörgen Holmstedt som står och pussar sin Dress to Kill hur mycket som helst. Och andra som satt där och i studior och pratade. Det var riktigt roligt. Så vi hypade det där väldigt mycket. Ja. Och tack vare det så kom det en box sen. Nej, det kanske inte var. Tror du inte det? Nej, jag tror inte. Men sen har vi ju den här... Ja, vänta, jag vet. Ja. Nu. Det är ju som så här att många vet om det, men inte alla. Att vi textar ju alla avsnitt. För vi såg på AI. Och det ser ut som... Livestreamen har fått texting lite efter. Okej. Ja, för det finns ingen texting på direkt. Nej, det var tråkigt för dem. Men det som händer då är ju att då kan ju amerikanerna kolla på våra poddar och tänka, vad tänker de här domarna som sitter? Jag hade en österrikare som skickade en förfrågan till mig. Varför finns det inte tysk text på... Om det var Dress to Kill-boxen eller Alive-boxen. Då säger jag, men då får jag ordna tysk text då. För jag hade inte hunnit göra det ännu. Så är det tyst text? Tysk. Ja. Tysk. Ja, men det finns ju ett schweizertyska och så finns det Ja, men han fick tysk. Vanligt. Okay. Han får tillhöra det germanska riket. Ja, det var ju bra. Eller var det som föll? Jag vet inte. Men det låter annorlunda när man lyssnar. Men vi kommer säkert ha lika många livepoddar det här året också, jag tror det. För det är populärt och folk tycker om det. Det är bara att vi ska hitta samtalsområden, men det brukar vi inte ha svårt för heller. Det är populärt. Ja. Det låter lite grann som med så här 1940-talssnack. Nu det nya populära... Innegrejer. Ja, det är en innegrej. Det är en fluga. Ja, tack. Det var det jag letade. Så här hula hoops och jojor och... Nu går vi till den här tunga kategorin vi har. Det är den här Hell or High Water. När vi pratar om skivor. Alltså, skivor har en förmåga att man tror att man har koll på sin platta. Ja. Och sen så lyssnar man på den ganska kritiskt och intensivt i sin egen kammare. Nej, man försöker lyssna och ta till sig det. Ja. Och det gör ju sen... Och förstå det. Ja. Det skulle jag säga med. Sen kanske vi inte förstår den allt och då blir det kritiskt. Ja, och sen så träffas vi i små grupper.
och pratar om det. Och då kan det ju hända ännu intressantare så. Det kan vara till exempel att Daniel kommer att säga en grej som får oss andra att tänka att Ja. han är ju musiker och lärare och pedagog. Jaha, oj vad du hyllar honom. Ja. Han har så många yrken. Jaha, Han okej. är säkert fler. Ja. Är inte han ute och drar upp fisk också på sin fritid? Ja, det gör han också. Gå och åka till någon stuga och sitter där och funderar på sitt mörka jag. Ja. Så att det, men där var det nämligen så att jag röstade på All for One på den. Och den kom på andra plats. Och att jag röstade på den var för att då ska man veta den här baksidan att vi var väldigt negativa alla tre. Nej. Jo, du kom inte att påstå någonting annat. Sen har du lyfts upp och tyckt att den var euforisk hela skiva. Men vi var inte så här jättepositiva till den. Ni får titta på den och se om det är Marco som har rätt. Eller Men sen så var det en rätt så rolig podd och vi hade lyssnat och vi hittade godbitar på en skiva som när den kom, jag lyssnade på den och la undan den. Och jag hittade den inte ens en gång längre. Jag tror jag har skaffat den igen. Så att antingen sålde jag den eller jag vet inte, någonting var det. Så att, men den som vann istället, det var när vi bjöd in Roger och Johan Wallin. Det var Ace Frehley Demos och jag vet inte om det är bara för att det är den sista. Om de kommer ihåg den bäst. Men det var ju ett väldigt roligt samtal ändå. Och det var inte en skiva, utan det var ju ett ihop. Ja, det var en skiva som Borde ha kommit. Daniel hade gjort med demosar och så gjorde ett omslag till han och sånt där, hittade en häftig bild av. Så vänta ett tag här nu. Betyder det här att den här svenska obskyra podden Let Me Know har gjort bootleg-omslag? Ja, bootleg-omslag. Det finns skivan får man blanda själv med demosen och så kan man ladda ner omslaget. Och så kan man dela med sig till... Nej, du har den själv i din privata samling. Det är det man har med boten. Man sprider dem inte. Man har dem i sin privata samling. Men det är ju sånt där man förr hade under disken. Ja. Men Ace Frehley vann där i alla fall. Och då vi vågade bjuda in Roger och Johan. Och vi gjorde ju klart för dem direkt i början. När Bernt tyckte att jag var lite elak och sa att det här är en väldigt högtravande poddserie. Att man måste ha kunskaper. Och som tur så visade det sig att de hade kunskaper och tillförde någonting i samtalet. Så att, Men var de högtravande då? Det var inte det du efterlyste? ja, men de var högtravande. Speciellt Roger. Han hyllade ju vissa saker. Han har konstig musiksmak, Roger, ibland. Men har vi inte haft det? Jag förstår inte. Hur kan han vara Kiss-fan när han gillar så konstiga saker? Men jag tror så här att någon gång i snar framtid så kommer vi få titta in i det mörkaste utav 2025 års musiklyssnande för de här. Ja, ni har hittat på att vi ska plocka ut det bästa. Och herregud. Ja, vi får se. Jag vet inte, jag kan säga så här, jag vet inte ens vilket var det bästa. Nej. Men nu har vi bara en kategori kvar. Vilken då? Det är bootleg crazy. Jag tror inte att vi pratade om det. Eller pratade vi om det? I så fall pratar vi 2 gånger och det är ju bra. Bättre 2 gånger än ingen gång. Ja, vi pratar en extra gång så får jag se sen och får jag klippa bort det i sådana fall. Det var det här då vann Ur mörkret 82-83. Jag känner igen att vi har pratat om det här. Ja, men vi kan se. Och Hot in the Shade och Two Sides of the Coin 95 var inte så populära. Men det var Ur mörkret och vi kan väl säga att det programmet har väl blivit bättre och bättre när han lägger in nyheter. Och på sista Asylum då fick vi till med kameravinklarna bra också. Att jag hittade ett läge där vi 2 är väldigt små i cirklar där nere. Och han kan visa alla dessa bootleggar och sånt där. Och vi sitter med oj. Och han öppnar de där. Jag undrar hur många gånger han öppnar de där boxarna. Jag tror han öppnar och tittar på dem så öppnar han i vår sändning. Så jag tror inte han öppnat de där boxarna. Nej. Så att det där får nog Johan Wallin utreda för oss och filma att nu han påstår att han vädrar de där. Så där är ju svårt. Ja. Alltså. Och han håller på han hade ju en olycka där han vart ju drabbad utav Greta. Nej, det var inte Greta, det var ju översvämning. Jag tror det var Greta som var i källaren. Nu skyller Greta på allt. Ja, det var översvämning i källaren och så då. Och hans mancave fick... Hur mycket vatten fick han? Fick han 40 centimeter på golvet här för mig. Så allt som han hade på golvet. Och då har han lärt sig att nu ska allt vara över en halv meter upp.
Så han har ingenting på golvet, så han är förberedd med. Och det var ju mycket godsaker som var förlorade. Det är tragiskt när det händer. Och han har ju då börjat fylla på. Han lägger ju upp bilder på han har ju en egen Facebook-sida som heter Kiss Goes Crazy, eller Crazy med Johan Wallin eller vad det heter. Crazy blir det i alla fall. Ja, det är nog crazy där, för det är alltid 80-tal i han. Och vad jag förstår så har han på fyller på där, och han får folk skicka grejer till honom hela tiden, och konstigt. Jag tänker på en grej när vi pratar om översvämningar och sånt där. Du har inte haft det. Jo, du har ju haft det där nere I mitt boende. Du fick ju alla dina fina tidningar förstörda. Ja. Det var bara pappersmassa eller vad? Det sjuka var ju att jag hade ju inga problem alltså med mina fina kisstidningar. Ända tills rörmokaren kom och sa, ja men nu har jag fixat allting. Ja, och då var det problem. Ja, då blev det problem med dem. Ja, härligt. Men det som var bra var ju att då blev jag av med 2 kartonger med serietidningar från 70-talet som ingen vill ha. Nej, det är konstigt. Det går inte att skänka bort sånt. Det är frimärken, mynt och serietidningar. Ingen vill ha. Men det som jag började med i samband med min översvämning och sen så började jag tänka även på Johan. Det handlar helt enkelt om hur försäkringsbolagen behandlar skadorna. Och jag kan säga så här, jag bytte försäkringsbolag till, ska vi hänga ut? Nej, vi hänger inte ut. Nej. Jag kan säga så här, Johan och jag har samma försäkringsbolag numera. Ja. Och jag frågade deras skadereglerare, hur hanterar ni... Mancase eller vad? Ja. Jaha, vad sa han då det? Och de är de har ingen aning egentligen. Så att dels så pratar de om att man ska ha en specialförsäkring, vilket är BS på riktigt, för det behöver du inte. För att är du som jag att du tillhör ett fackförbund och fackförbundet har en kollektiv hemförsäkring, då har du en obegränsad summa. Kruxet är att du måste kunna bevisa att du har de här grejerna. Ja. Och, så att jag har varit på väg jättemånga gånger och försöka få ihop någon specialpodd om det. För jag tror att det är viktigt. Ja, det har du sagt länge, men det händer inget. Nej, och jag ska berätta varför. Därför att försäkringsbolagen inte har en jävla aning. Och de som sitter på pressavdelningarna, de säger bara, du får prata med en skadereglerare. Skaderegleraren säger, du får prata med en fast. Det är det som var. Så att det kommer tids nog. Inte nu. Inte nästa vecka. Så har jag lovat det där avsnittet i 2 år. Ja, det tror jag. Men så kan det bli med vissa avsnitt. Att de här personerna man har sökt och man har trott att man har nästan haft dem med blir lite svåra. Vi ska inte hänga ut några, men de blir lite svåra. Det händer familjegrejer. Eller de är inte rätt tidpunkt i livet. Och det går ju inte att tvinga. Och det är som Bernt konstaterade att senaste halvåret här nu har ju varit väldigt mycket live. Det har varit mycket av de här kategorivideosarna som vi har haft. För att det har varit svårt att få ihop personer, tyvärr. Och sen samtidigt så har de här 2 feta boxarna. Ja, de kom ju där. Det var ju så mycket. Och sen var det här Las Vegas och allt. Kiss har en konstig förmåga att trycka ihop allting på samma månad. Och jag kan säga så här återigen, jag hänger inte ut någon, men jag hade kontakt med en författare som har skrivit en väldigt intressant bok om bandet. Jaha, den här skarpa författaren. Ja. Okej. Och så det var ju jättekul, för det var ju liksom gått ut med en pressrelease och berättat att boken kommer. Nej, det kan jag inte göra. Ja, man vill inte marknadsföra produkten. Nej, jag vill nog vänta lite efter den har kommit ut. Ja, men vad fan. Här har du en publik, du har ett intresse. Men man vill inte se, för man vet aldrig vad som händer på vägen. Nej. Det är det. Men det var det året. Det var det. Finns det något mer att säga om året? Ja, det fattas en kategori. Vilken då? Det fattas 2 kategorier. Vilken då? Det fattas bästa julkalenderavsnittet. Nej, julkalendern är bara en person. Du har ingen konkurrens på den. Så du kan bara kort säga med 2 ord eller så. Den var bra. Ja, det var bra. Nu har Bernt sagt Sisse. Och där finns att titta där. Det är bara att gå in och titta. Så att du menar att det kommer finnas kvar även när det inte är jul? Ja, den ligger där. Det är bara att söka. Det finns en mapp. Eller en kategori som heter julkalender. Då kan man titta på den, alla avsnitten där. Ibland har du bra avsnitt. Ibland har du väldigt konstiga avsnitt som jag inte förstår i taget. Men
Sen har du bra avsnitt. Vi kanske ska göra en podd om någon konstig avsnitt. Nej, och sen har du fått det här att du måste bli lite försiktigare med dina kissgrejer. Det har folk stört sig. Att du har en tidning, du visar den. Ja, det här är en fin tidning. Det är en fin tidning. Du kan ju inte bara kasta, så hör man fluffs där borta någonstans. Det kan inte göra så där. Men mest upprörda blev faktiskt de när jag gick ut i grovsoporna. Men syftet var inte att kasta fina böcker. Jo, Kurt Goorts bok. Men det var helt enkelt att få er som nu har mancaves eller kvinnocaves. Women caves, whatever. Vi säger bara grotta, som har grottor, caves. Okay. Det är jätteviktigt för er att ni... Men varför har man stoppat män före caves? Inte fan vet jag. Jag inte... Kan inte kvinnor ha grottor? Förlåt alla kvinnor. På stenålder var det väl mest kvinnorna som satt in i grottan med sina barn? Ja, det tror jag. Ja, då borde det heta women caves i sådana fall. Ja. Eller därför mannen har hittat på en egen grott. Men syftet med det avsnittet, det handlade helt enkelt om vad händer den dagen som den lilla samlaren dör. Jag fick till exempel efter min pappa ärva en fet samling med bilböcker. Jag vet fan inte vad som hände med de där bilböckerna. För du har kastat dem. Ja, för det finns inget bilantikvariat. Ja, det har funnits. Ja. När din pappa dog så fanns det. Ja. Hade du googlat så hade du hittat dem. Google 93. Ja, hade du sökt... Jaha, 93, ja då fanns det nog ingen sån. Nej. Jo, det fanns det faktiskt. De hade nog varit intresserade. Ja. Nej, men dels det och sen en del andra små samlingar. En del samlingar blev jag av med, andra få. De får stå ute. Men poängen var, vad händer den dagen som ni dör? När era barn eller andra närstående... Ja, du är tråkig. Ska du avsluta här? Så här? Eller börja nya året med sånt här? Ja, men därför är det viktigt att ni faktiskt gör upp en lista. Vad ska hända med era grejer den dagen som ni faktiskt checkar ut? Ska vi säga att du har inte börjat jobba på ett försäkringsbolag här nu eller så? Nej, det har jag inte. Eller testament eller så. Bonus. De bör ju tro det. Ja, men det är viktigt för er och ert eget välbefinnande att ni faktiskt gör en lista på vad vill ni ska hända med era grejer. Så glöm inte skriva in Bernt Månsson i Nynäshamn i testament. Det kommer vara fullt med saker. Ja, men det var ju som när jag skulle göra med pappas bilsamling. Det var ju många som liksom bara, nej, absolut inte. Vadå för bilsamling? Ja, små modellbilar. 1-43? Ja, men det är ju jättelätt sålt. Ja, det som var lätt sålt, det har jag sålt. Ja. Men det var sånt kvar som... Så sa de så här, nej. Ja, men det där, jag tror att det är lilla latmasken som var så att du vill inte jobba till. Tror du det? Ja, jag tror det. Bernt har en latmask och det vet de som har varit den här poddkretsen. De vet hur Bernt är. Fortfarande så handlar det om, var rädda om era samlingar efter ni inte finns. För annars kommer det hända precis som det hände i det julkalenderavsnittet. Någon jävel går ut och slänger era grejer i grovsoporna och de är borta. Det var någon som önskade oss gott tack för året här och gott nytt år och hoppades att podden skulle finnas kvar igår kväll. Ja. Har vi sagt att vi ska sluta? Då måste vi ha varit väldigt fulla i så fall. Jag har ingen minne av det. Men vi drack. Fast vi kanske ska fundera på det. Är det bra det? Jag tror att det finns de som vill att vi ska sluta. Du menar andra poddare? Ja, andra poddare vill att vi ska sluta. Så vi tackar andra poddare för oss och hoppas ni får det bra. Va? Så slutar vi där. Så ska vi tacka så och hoppas vi att vi ses 2026. Ja, men vi måste ju ha... Vi har ju ett område till som du så galant alltid hoppar över och säger att nej, men det ska vi inte göra. Ja, så det är Bernt. Du har ingen som kan tävla mot dig i det. Jag kan ju inte lägga upp alla avsnitt och så ska de titta och säga vilket avsnitt var bäst. Det är som rapport, man pratar inte. Det finns där, nej, men man pratar inte. Jag vet. Och det är så sorgligt istället för att man säger att den 31 oktober 2019 så var det ett underbart avsnitt. Det var mycket katastrofer man hade fått in på den här halvtimmen. Ja, det är totalt ointressant Bernt-journalen. Drick lite av det här starka. Och så tackar vi för oss och så syns vi... Ja, där var det min hand. 26. Där. 2026. Ja, det är 2026 nu. Så vi syns i år. Förhoppningsvis. Kanske. Ja, brukar vara på fredagar. Ja. Så vi får se vad som händer här och om vi ska pensionera oss. Just det. Om vi nu ska fortsätta, vilket jag hoppas.
Vi har ju lite fasta. Ja, vi fortsätter vi så lär vi passera 300 avsnitt i år. Ja, ledigt. Ja. Men, Och ledigt också. Oj. ja. Nej, men det är ju som så här, för er nu som inte vet. Och så bara hitta våra avsnitt. Men är det att du ska säga att Berntjournalen går hela året nu? Eller? Nej, jag skulle säga så här att vi har ju fasta avsnitt när vi publicerar avsnitten. Okej. En vanlig podd, 6 på morgonen. Ett vanligt Berntjournalen-avsnitt, söndag 19.30. Men har vi flera fasta grejer? Nej, det är det. Så, sen kan det bli live och sånt här ibland. Och det kan bli precis när som. Eller om det kommer en störtnyhet att nu kommer på Stanley släpper en skosamling. Då måste vi gå ut till. Helt plötsligt mitt i räcken. Men hur når vi ut med den informationen? Vad har vi för I sätt? våra grupper. Och sen kan man se reklam ibland på vissa kissgrupper och sånt. Ja. Men vi betalar inte för Nej. Men det är alltså den här gruppen som heter... Encore. Eller så följer man vår egen Facebook-sida. Ja. Eller Instagram. Ja, Instagram kan man följa. Och TikTok. Det är det mest märkliga. Varför har vi TikTok? Men förresten, nu var det ju dumt att vi skulle avsluta här. Jag hade ju förberett en sak. Titta vad du lurade mig. Ja. Jag hade ju kommit med här... Vi ska ju bara sammanfatta statistiken här lite också. Ja, titta, nu ska vi vara Då kom roliga. jag på det här. Då börjar vi med det här populäraste innehållet i år. Det här är lite fakta så här. Du menar förra året? Ja, förra året, ja. Eller är det här? Nej, förra året, 2025. Det var Lonely is the Hunter med Martin Öberg. Den vann. Vänta, hur menar du att den var? Den var den folk tittade mest på. Ja. Men ändå så vann den inte sin kategori. Nej, den behöver inte vinna sin kategori. Man kan ha tittat på den för att man är sur. Sen kom Mickes 2. Och sen kom Stora skivmässan 3. Och Ace Frehleys minnesstund kom 4. Det var väldigt jämnt mellan Stora skivmässan och Ace Frehleys minnesstund. Och det är väldigt högt på alla de här faktiskt. Och då har det alltså slagit ihop både ljud och videoversion? Nej, det är bara video vi går på här. Ljuden går vi inte på överhuvudtaget här. Sen ska vi titta på nästa statistik. Det är som du kom fram här, tittare. Det var det som jag tände till här. Vad som hade hänt. Vi ska se. Hur många länder är det som... Ja, det är totalt ointressant. Ja, men Uzbekistan till exempel. Hur många har vi där? Vi har inga i Uzbekistan för de tillhör de här svarta listan. Ja, det är ju inte Belarus direkt. Vi kan ju säga så här i alla fall att vi har fått en ny kategori utav tittare. Det är 65-plussare som har ökat. Det är nog bara för att de har fyllt 65 plus. Tror du inte det? Ja, men den har ju ökat 65 plus. Ja, men är det konstigt egentligen? Största kategorin är 55 till 64. Sen kommer 45-54. Sen är det stora hopp till alla andra kategorier. Det är där, från 45 till 65, det är där vi lyssnar. Det är där vi har våra lyssnare. Men det roliga är att vi har fått 18 till 24-åringar. Vilket är fantastiskt. För då kommer det fyllas på. Ja. Och 25 till 34 har också ökat. Så att det är bra. Så det är positivt. Sen när det gäller kön. Kön? Ja. Det Det finns ingen hen-kategori på... Okej. Men du ser... Och då, är det hen så är det 100% hen som tittar på oss. Men vill man veta via kön, då är det mannen som är det dominerande könet som tittar på oss. Du menar kön? Du menar inte kön? Nej, kön. Okej. Ja, och kvinna är väldigt liten kategori, men vi har kvinnor. Vi har kvinnor som tittar. Sen vad de flesta är, det är inte så konstigt. För 84% av våra tittare är i Sverige. Vänta, å ena sidan är ju det fantastiskt. Men samtidigt... Har vi... Ja, du har ju ditt storhetsvansinne. Det vet vi ju sen förut. Att du vill gärna ha att de ska vara ute över hela världen. Ja. Men det här är kalla fakta, så är det. Och nu har jag på hela året, då är det faktiskt 74% som är Sverige. Men det betyder att de andra ländernas tittare har ökat. Ja. Och de sitter och plågas med Ja, norrmän är de som är trogna. Sen är det amerikanare. Jag förstår inte varför. Men antingen vill de lära sig lite Kiss och sånt här. Och vi har lite japaner, australiensare. Ja. Och det kan ju vara svenskar som bor där. Nu är det snart glädjet Och över. väldigt lite finländare.
Beror det på dig? Nej, det beror inte på mig. Det beror kanske mer på dig i sådana fall. Ska vi tala in ett avsnitt på finska? Nej, det ska vi inte. Vänta, vi har ju till och med haft en trailer på finska. Ja, det är en annan sak. Då. Ja. Men sen har vi det här att textning, Ja. det använder faktiskt 12,6% utav våra svenska tittare. Jag kan förstå varför. Det är lite roligt. Ja. Men sen kommer vi till den här kategorin som jag tycker är positiv nu i alla fall. Det är det att nu prenumererar 59% av de som tittar på vår grej prenumererar på oss. Inte det mycket i sammanhanget? Ja, men 41% gör inte det och det förstår inte jag varför. Tittar ni ut? Men det kan ju vara de som är på Stora skivmässan och sånt här. Alltså, det är jättelätt. Det finns en sån där prenumerera-knapp. Ja. Och trycker man på den, Lugna ner dig, det är jättebra. ja, han är glad. Han blir glad, fast han kommer aldrig att säga att han blir glad. Jag är alltid glad. Prenumerera. Och det har varit väldigt mycket tittare och målgrupper har nåtts och sånt här. Vi har nått 52,4% utav tittarna är nya tittare det här året. Det är mycket. Vänta, det är både häftigt och sorgligt. Förstår du hur jag menar? Och 19% är regelbundna tittare i år. Är det bra eller dåligt? Det är bra. Och sporadiska tittare, de som är otrogna lite hit och dit och sånt här, det är 29%. Så att om man tar alla de här siffrorna, kommer vi fram till någonting? Är det att vi har fler tittare? Eller har vi fler trogna? Eller fler otrogna? Men vad har vi? Nej, mycket nya tittare och nya tittare kan bli regelbundna tittare och sånt här. Och mycket är ju beroende på vad du gör. Gör du Stora skivmässan som är till en större grej? Eller är det Kiss-nördigt och sånt här? Ace Frehleys minne, det kan locka flera. Medan Peter Criss All for One lockar absolut inte flera. Då är det de trogna tittarna som tittar. Så att det är lite sånt här. Och sen har vi gjort de här shortisar som vi använder som reklam. Och då kan vi bara snabbt säga vilken har varit den populäraste shortisen. Jag tror jag vet. Vet du det? Jag tror att det är julkalendern. Nej, det är det inte, Bert. Det är faktiskt Lonely is the Hunter, skivmässan. Och Martin Öberg. Ja, men det kan jag förstå. Och sen Ozzy och sen Ace. Julkalendern är inte på topp 12 ens en gång. Vi får titta mera. Alltså, du är besviken nu? Nej, jag vet bara att jag har fått framförallt väldigt mycket beröm för de mest... Ja, det har du sagt nu flera gånger i andra poddar också. Ja. Men sen kommer vi till våra tittare när de tittar på oss. Ja. Fredagar, lördagar, söndagar, måndagar. Sen andas man ut tisdag, onsdag, torsdag och så är man tillbaks i det. Men jag kan tycka att det är jättebra, för det betyder ju att våra tittare, de vill titta bums. Ja. Och vänta, det här är ju lite grann som förr när det kom Kiss-skivor. Kiss-skivorna, de ville man köpa bums. Alltså direkt när de kom ut till skivaffärerna. Då sprang alla och köpte. Och så har det resten noterat och så fick man komma tillbaka. Men det vill säga att man vill ha dem bums. Ja. Man vill inte ha dem om 3 månader. Eller jo, det har vi också. Inte det en massa avsnitt som vi har lagt ut för jättelänge sedan så folk kommer tillbaka. Ja, det finns det hela tiden. Men hur tittar folk på oss då? Ja. Hur tror du? Ja, det här är intressant. För att om man nu pratar om YouTube så finns det 2 sätt. Du har din telefon, du kan få med den ut. Eller så sitter du framför din tv. Ja. Jag skulle säga att det är 40 i telefonen, alltså procent. Och det är 60 i tvn hemma. Nej. Va? Det är 36 på tvn, 29 på mobil och dator 25. Surfplatta 9. Så enkelt. Det var intressant. Ja. Så att det har varit förut att tvn har varit en dominerande faktor. Men nu har det blivit att många tittar på oss på mobil och sånt här. Och det är positivt. Så att där fick ni lite data. Som är totalt ointressant egentligen. Jättespännande. Det är innehållet som räknas, inte data. Men om vi gör tråkiga kisspoddar, då syns det i statistiken. Ja, det syns i statistiken direkt. Så att vi gör ju inte tråkiga kisspoddar. Det vet inte jag. Vi trycker, det är upp till dem.
De har ju röstat där. Så nu tackar vi för oss. Nu är det slut. Kaffet är slut. Groggen din är inte slut. Nej. Glöggen är nästan slut. Så att det var hårt igår. Så Men det är fortfarande en Anders Tegner-flaska det här. Var det inte det? Tegner och son. Det är inte den Tegner. Den annan Tegner. Ja, det skulle stå Tegner och dotter. Där. Ja, jo. Ja. Så att nu tackar vi allihopa här nu. Nu är vi klara. Tack.